Ja, då har jag fått hit Arne Arnason. Det blev en vinst till slut. Det satt lite hårt in idag. Ja, nej, det var lite tufft match kan man säga. Vi missade många bra läge, så det var lite svårt. Men vi har bara tränat för svår nu den här veckan, så nej, men det kommer. Hur kändes det för egen del idag då? Du missade några, men sen så blev det lite bättre på slutet. Ja, man missade lite i början av första, men nej, sen jobbar man in i matchen och ja, så missar man inte igen, så det är bra. Har du fått några nya instruktioner från Jubbo de här dagarna då, som han vill att du ska tänka på? Nej, alltså han har gått mycket med försvaret och bara typ försvaret, så det är inte så mycket anfall som jag har kört. Så nej, men jag gillar vad han tänker och vi får se vad det kommer. Du blev inte matchens lirare idag, det blev Kapellin, men däremot så är det din födelsedag, du blir hyllad av fansen. Grattis på födelsedagen. Så här till och med att IFK Kristianstad själva och Ica Maxi har sett till så att det kommer en tårta också här och gratulerar födelsedagen. Du får ta med den in på omklädningsrummet. Ja, tack så mycket. Det är en jättefin kaka. Hur känns det att fylla år när du spelar match? Nej, men det är som vanligt dag. Man gör ingenting annorlunda. Så är det när man spelar. Det är inte som man gör något nytt. Det är match och rutin. Så man går till att vinna. Utan att det är fullsatt eller inte. Nu är ung, men det känns inte något jättespeciellt att vinna. Eller att fylla år kanske ändå. Nej, det är inte 23, jag vet inte. Jo, det är, nej, jag tycker det inte är så speciellt. Det gör inte så mycket som födelsedag barn eller man eller vad säger man. Så nej, men det är alltid kul att vara lite äldre och lite mer rutinare, så det är bra. Härligt. Lycka till nu framöver och ta AIK på bortaplan och sen så framförallt här hemma sen i kvartsfinalen. Ja, tack så mycket. Tack. Och grattis för födelsedagen. Ja, tack.